Kyrkans bidrag i integrationsarbetet tycker jag är att påminna om att vi är alla en och samma mänskliga familj. Jag tycker också att vi som kyrka har ett särskilt uppdrag att i Jesu efterföljd möta den som är utsatt. Att påminna oss om att Jesus säger att den som besöker den som är i fängelse, den som är sjuk och den som är hungrig, den kommer också att möta mig. Men kanske den största utmaningen så här några år efter 2015 är väl att verkligen ge de människor som är i vårt land en plats så att de kan ge sitt bidrag till vårt samhälle och till vår kyrka om de vill vara med där. Men att man också på allvar skapar platser som gör att vi blir ett samhälle där alla har en plats på riktigt. Det är också kyrkans uppgift.